son. Idag är vi ute på en roadtrip. Vi har Lukas här, Kevin, Tove och sen Olivia. Så vart ska vi ta vägen idag då? Kevin, roadtrip. Vart ska vi? Hallå. Jag vet inte. Vi ska till Stockholm och hämta Nissan i alla fall. Så vi ska ner till Stockholm, hämta Nissan, ska vi hämta lite andra grejer. Vi ska lämna Kribbas grejer som jag har i skuffen. Så ska vi hämta fjäderben till Lexus sen så jag kan höja den och bässa. Men viktigast av allt så ska vi köra upp Nissan i natt till Sundsvall. Så vi hoppas att den håller och att resan går bra. Men ja, nu drar vi ner i alla fall. Och nu pratar folk i bakgrunden så ljudet kommer bli jättefackat. Tack. Så nu kommer vi till Hackeback i skogen. Det heter ju typ så. Ja, någonstans på vägen. Och vi har stannat och tankat precis. Men vi ska fortsätta rulla nu, köpa lite glass och dricka. Och så snart kommer vi fram i alla fall. Nu är vi i Hässelby och Kribba ringde och sa att vi skulle i Staktor, men det ser fan ut som att det är en jävla bilträffar. Det är typ 1000 bilar. Så ja, vi får se vad som händer. Det är Kribbas vän, ja. Det var inte så många bilar som det såg ut som. Ja, det var ingen bil som skulle jobba. Så nu har vi träffat Kribba och lämnat av lite grejer här. Så nu ska de här dörrarna få lite klädsel. Då blir det kung. Ja, det blir skitsnyggt. Ja. Fast de var för små. Du borde köpa fler. Jajamän. Nej, det var rätt. Du ändrar det mindre. Fast man ser inte, för Lukas är stor och står i vägen. Slänger man. Nu kommer Micke. Så, jag glömde filma när det var hos mamma. Men vi har varit förbi och hämtat grejerna till Lexusen i alla fall. Men nu är vi hos pappa och Nissan. Och den är fan... Kolla hur jäkla täckt den är i pollen. Åh, shit, alltså. Kevin, akta jag doppar dig i bilen. Alltså, det här får jag lite panik om. Alltså, vi kommer dö i den här bilen. Både jag och Kevin i pollen har läggat sig och skriker om det. I bilen, eller? Du hade lämnat takluckan öppen. Ja, precis. Ja. Ja, satan. Ja, hoppas det blir lugnt. Det kanske smält in. Nej, det var ingenting. Vi kommer dö helt enkelt. Det är samma färg som spackel. Ja. Nu är vi hos... Fan, vad jag skulle säga. Nu är vi hos Dannes pappa som ni redan vet. Hörde ni och säger någonting då? Säg något! Va? Säg, du är med i vloggen nu. Jävla fejl. Ja, nej men vi är hos Dannes pappa nu. Och här kommer Danne. Ja, jag håller på att lasta lite grejer för Nissan. Här är handsfacket till exempel. Handsfacket? Ja. Ja, va? Nej, på sur och suet. Är det tyg? Ja. Fan, skönt. Ja. Va? Så de håller på att renovera den. Ja, det var det. Så, nu ska vi kicka igång Nissan och väcka halva Vallentuna då. Så, ja, vi kör på och sen gör vi tankar och sen bara börjar vi ösa mot Sundsvall helt enkelt. Börja ösa. Se om det startar. Bra
Var det stinker soppa? Ja, kör du bort till V70 då? Så, nu har vi tagit oss till Dragon's Gate som brukar filma när vi åker förbi den här stora byggnaden här. Så Nissan är här, så känner sig väl lite hemma i Asien här. Det är lite coolt. Fan vad ljus det ser ut på kameran. Men bilen går fortfarande bra. Inga problem. Den bara rullar. Förutom att vi har ju ingen värme i bilen eftersom jag inte kopplar in värmepaketet. Så det är lite kyligt, vet du. Och Kevin som åker med mig börjar bli lite trött, så han sitter ju halvsover hälften av tiden. Men det går bra. Jag pausar lite här och sträcker lite på så blir det lite pigg. Så vi ska snart fortsätta åka. Jag vet inte riktigt hur långt det är kvar, men det är en bit i alla fall. Vi är snart i Gävle. Det är väl typ ungefär hälften. Så ja, men vi fortsätter med att rulla då. Sådär då var vi framme i Sundsvall, eller närmare bestämt hos Kevin. För Nissan ska stå här i natt och så ska vi leka lite med han imorgon hade vi tänkt. Så den får vila här i natt. Hoppas att ingen kommer och snor den. Då blir jag ledsen. Men det är fan ett sjukt alltså. Vi klarade det. Ja. Men satan vad kallt det har varit i bilen alltså. Jag är inte om det här eller? Ja. Ja, så nu ska vi bara... Vi ska skjutsa hem Lukas och Tores kompis och sen ska vi gå och lägga oss. Så får vi se vad vi hittar på imorgon. Men jag hoppas att ni gillar den här videon. Glöm inte att gilla. Lämna en kommentar och prenumerera om ni är nya. Så ses vi imorgon som vanligt. Hejdå!